Okej. Hej allihopa. Nej, nej. Nej. Jag vill ha lite bråd. Men nej, jag vill just det, du ska också. Jag vill inte sa att vi ska på inte. Nej. Jag vet. Golddödan. Nej. Aj, god. Nej, men då. Bara för inspelningens skull. Nej, Jusson! Nej! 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 Alla döda var han. Får jag tillbaka min loot nu? Ja, men Edvin, nej! Men jag ska bara sätta min spawn. Du har kvar din spawn, vet du? Och så får jag tillbaka all min loot! Ja, lugn. Nej, blommorna var mina, bitch. Nej, det där är järnpicket som är min. Jag ska ha en järnpick någonstans. Jag har tre stycken på mig. Okay. Jag tror att jag har alla era pickar. Då ska jag ha stensvärd då. Okej, vi måste börja på muren. Men mitt stensvärd har jag craftat nytt. Okej, nu tror jag att jag ska köra mitt intro. För mitt riktiga intro, för någon förstörde mitt första. För att jag förstörde inte antagligen. Men nu far med klobar okay. Som ni vet. Chef nu allihop då. Hej då. Men! Hej nu allihopa! Det här är era gaming! Och jag suger bulle. Jag låter inte sådär gal! Aj, nej! Nej! Det var så att vi slog mig! Låt den döda Edan, Okej, hej allihopa och... Nej, Emil! Nej! Va? Hej allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft Co-op in Swedish. Hjälp! Alltså, du var tvungen att göra det där, va? I alla fall... Jag såg till Emil säng. Men i alla fall... Vi ska bygga lite på slottet då. Och sorry för lite lag. Dåligt såhär, det är bara det att jag renderar ett videoklipp samtidigt. Så att, ja. Vill ha mitt skräp! Var du ett svärd? Oh my god! Okej, jag tar den med mina blommor. Här. Ta mina blommor. Gå, stäng dörren! Då! Jag tar den, det är lugnt. Jag tog den. Alltså, och jag fick en blomma av han. Alltså, jag tror att det är sitt svärd. Hitta vad jag har. Kolla för en guldyxa. Bara för att jag ska vara dryg så jag gör en hoe av guld. En Karl, slösa inte. Okej, nu sitter vi på råta och så ska guld jag fixa mitt rum. Nej, Edvin! Ja, men jag ska sätta spån där. Usch! Edan, du hackar! Usch! Stön! Men alltså, genom att sova smart då. Hack! Aj, Karl, vad gör du? Ingen mer dö nu, okej? Okay? Vi bygger ett exakt likadant som ni har. Slash, bam, ebam! Karl, gör mitt inspelning. Du gör inte. Slash, bam, ebam! Nej! Jag kunde inte banna folk. Men då vad skrev jag? Slash, bam, ebam. Ja, men det är så. World. Could not ban player Edan. Vi är OP. Edan och Hax. Men Edan, nu gör ett hål i min. Och, men hur gjorde ni era rum då? Ska du gå in här? Åh, tomten, jag vill ha en riktig djur. Ja, men Emil, jag gjorde ju rätt från början. Shh. Aj! Alltså, seriöst, Emil?
Ska bara ligga, ska va. Jag snod din sten, jag snod din sten. Bryr mig inte. Jag snodde ändå inget. Jag snod din sten. Men gubbs, nu sover vi. Ja. Vänta, jag läftar då. Alltså, varför ska du läfta på? För jag är långt ner i minen. Så. Aha. Men, jag sov visst. Nej. Nähe. Nej. Nej, nu går jag ut och slåss som en riktig man. Jag sover inte där inne som en liten Edvin. Men låt mig plocka upp några ben. Jag vill ha en synt, Carl. Jag vill ha en synt. Emil, copyright. Vad? Nu ska jag gräva ett hål i taket. Det är efter att jag också har sjungit. Det var kvar! Jo! Mitt hål är kvar. Det var! Vad? Nej, det är en zombie som försöker gömma sig. Alltså, varför avslutar jag inte meningen? Så jag bor längst med oss. Edvin, det kommer en creeper! Hjälp! Spräng mig inte upp huset igen. Usch. Ah, det var creeper! Sa ju det. Jag tar som en man. Jag tog det som en man. Okej, men ska vi ta typ hugga lite trän eller så vi kan börja bygga på slottet eller borgen? Gör det du. Borgen också. När fick vi acacia wood? I din bonus chest. Aha. Något som är det. Alltså varför satt du, varför hade du en bonus chest? Jag vet inte, jag ska inte bry mig som jag sa i första avsnittet. Nej, det gjorde du inte. Jo, det gjorde jag. Jag tittade på det själv. Shhh, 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 shhh. Amen. Lava? Nej. Carl, hade du diamonds på dig? Putta mig i lava. Amen. Carl, hade du våra diamonds på dig? Ja. Men Carl, du ska inte gå runt med diamonds. Carl, du ska inte gå runt med diamonds. Har du aldrig lärt dig the basic of Minecraft? Scheisser! Jag tror the basic of Minecraft aldrig gräva ner. Det är en annan del av men basic. Men det kan man göra nu för tiden och överleva. Du? Ja, man bara gräver rakt ner och hoppas på det bästa. Vad fan? Alltså, vad? Emil, det är på skriva iväg för ugnen. Shh. Aj, jag bara bytte plats på dem. Jag har i alla fall gjort en liten safe halfway här hitåt. Och jag kom Carl, nu ska du inte ha på dem massa guld och skit. Hörrni, jag kom på att man kanske ska sätta på en timer. Hade varit bra. Men Emil, eftersom jag är aktiv så ser jag hur långt jag har spelat in. Jag spelar in i snart 9 minuter och det blir... Emil, vad är 15 minus 9? Vet du vad, vi spelar in 10 minuter till. Så. Ja. Alltså Edvin, är du dålig? Du kan inte matte. Nej, jag orkar inte räkna. Vad är 15 minus 9? Det ska man kunna när man sover! Ser ju vem? När man sover? Ja, våran mattelärare som vi hade i trean för typ 500 år sedan. Vi går i femman, inte fyran. Så bollar. Så sån. Okej, Emil. Vad gånger tabeller är det vi snackar om då? Bibliotekarien! Men, Fias bibliotekar... Alltså, jag kan inte ens prata längre. Och nu är jag från Säffle, ja. Edvin, du skämmer ut oss. Och nu är jag från Säffle.
för det, ja. Varför tyckte du det var så kul? Hittar mig på Säffelajo. Men scheisserlag. Alltså det brukar, för ni som inte har sett första avsnittet, tittar jag på det, för alltså det laggar inte så här mycket egentligen, utan det är bara för att jag var osmart och renderade ett videoklipp mitt i inspel. Långt det kommit. Redan vart det du? 19%. Jag är här! Jag har huggit det. Vart är här? Jag är här, vi är här. Vi ska ha huset ordning. Nej, han är inte skåning. Vad säger du, gubbe? Jag är visst skåning. Sluta prata om att jag är inte skåning. Det var inget. Jag skulle säga att den du på skåning ska vara skåning. Skåne. Men sen börjar jag prata lite. Skåne. Skåne! Alltså, hur stor plats tror ni att ni ska ha egentligen här? Alltså, jag är inte... Nej! Ja, jag går till färg, men nu kollar om jag växer nu. Jag är hungrig nu in i 17. Hur många köttklubbor har du kvar? 4. Jag ägde, jag har 2. Är den ägd? Jag har 4,5. Jag har 2. Ägde vi. Har du 2? Vi måste laga lite creepy roll. Måste vi laga kolesterol? Åh, men helvete Edvin! Det där sved, fan! Har vi någon mat? Aj, gal! Vi måste sluta döda varandra! Hur sa ni för att replanta? Men jag håller ju på. Buske. En buske! Buske. Oh, jag hade mat som jag kunde grilla på mig. Alltså ni kommer märka en secret när ni... Oh shit, vad händer nu? När ni vad? Shit! När vi vad? Jag sjönk ner till 10 FPS. Vad händer? Okej. Okay. Alltså har vi inte en enda matbit? När ni kollar på mitt avsnitt, då kommer ni märka en secret. Vadå då? Alltså om att jag skulle säga det. Ja, det märker man väl när man tittar på den. Men ni vill komma ut nu, du som är lite på dig experten här tydligen. Va? Men nu har jag bestämt så är det. Men kom ut. Jag ger Olsson en gåva. Men ska vi köra bort igen? Från... Ska vi köra Olsson! Och så gjorde du massa bröd och inte delade med dig. Jag var jättehungrig! Pekal! Du gjorde massa bröd och inte delade med dig. Alltså ni hade 4 köttklubbor, jag hade 1,5. Nu har jag fan 2! Jag har fullt för jag dog. Och jag var fullt för Karl dödade mig brutalt. Emil, ska vi dra muren typ... Emil, kolla. Ska vi dra muren typ hit? Runt här, genom här berget typ. Och sen svänger här och kör in i berget här borta. Ni kan inte döda mig, jag behöver mat. Död. Döda mig för fetto. Det ska man säga till Edan. Olsson, du får inte titta. Nej, men du är inte min loot! Olsson! Vi delar på allting. Men hörni, kan ni hjälpa mig att täppa för det här hålet? Alltså, Olsson skulle all min loot. Ja, men du ska inte ens ha det här på dig. Jo, jag har guld. Kan hon hjälpa mig? Men Karl, jag har inte guld på dig. Du kan ingenting om överlevnad. Men alltså, Edan, jag har 3 dörr. Ja, yeah. Men hämta mer, gå hugg någonstans. Usch. Vi måste täppa för. Jag går och gräver, ja. Jag hittar en spade, Edvin, jag kan hjälpa dig. Gå och hugg. Spring långt bort och tusan och hugg, jord. Jag orkar inte. Men ni måste Jag springer hit.
Nu måste... Nu... Bring, bring, bring! Det är när vi skämtar. Britta! Nu ska vi... Nu blir det paus då. Bring, bring, bring! Ja, då pausar vi så... Sedan! Nu börjar jag spela in timelapsen. Jaha, ja men jag spelar in det, men kommer in sådär då? Ja, oh, men välkommen tillbaka alla, det där är en speedrun. Fail to login in wild session, try restarting your game. Ja, Emil kommer snart in, han också. Täpper igen ett creepy wall. Så, vi I'm restarting my game right now. Och vi har gjort en design för muren. Ja just det, den sprängs upp. Och är nere och hugger sten för. Alltså, Carl, kommer du upp med ditt last, eller? Ja, jag kommer, så jag ska... Men alltså, jag har fortfarande massa kvar att hugga ut i den här klubben. Den här klubben är as stor. Ja, men där hade vi massvis med en sign. Men du behöver ändå komma, Carl. Det kommer nu då. Men jag är fast i ett hål! För jag har grävt ner mitt hål. Ja, men smart. Har vi ju en dans upp? Okej, okay, guys, I'm up. Ja, lämna dig kistan bara. 36 minuter kvar. Hur långt är det för min då? Det är 2 timmar fortfarande. Tiden är ju bara gått upp. Ah, jag vet inte. Snart halvvägs i alla fall. Titta, vi, alltså alla vi så, har... Så, Edan dödar mig. Titta, alltså alla vi har värsta coola mambat. Nej, jag kan döda mig själv. Yaman 02. Och sen kommer Edvin och Ellen bara Ellen 081 och hugg in. Försök inte alls nå din XP, Emil. För det gör jag inte. Första gången vi ser timelapse, det är Edan på att gräva lite. Sen ser man självmord. Ja, det ligger oss mycket andesite och diorite i de här kistorna. Det är så himla mycket, jag kunde ha upp mer. Men jag hade inte tid för Edan bara shit, kommer du ner nu eller? Eller ja. Kommer du upp nu eller? Så vi spelar in i timelapse nu när vi gör det. Som Emil kommer. Vem är jag som har, vem har dött här? Emil, ta inte upp. Edan har vi 4 attacks med så här. Det är det bästa att fråga, vem har dött här? Det är jag. Vem har dött här? Det är jag. Vem har dött nu då? Ja, det kan man väl alltid någon som dör. Vem har dött nu? Vem har dött nu då? Det här var en sån här. Så. Vem har dött nu då? Och här. Edan, sen när vi har byggt slottet, då måste du bygga en pycklingkokare. Nej, vi ska inte bygga pycklingkokare. Men Carl, vi bygger inte såhär som vi har på servern. Ja, för pycklingkokare. Den är mycket bättre än Edans bullshit. Det var Johan, så jag bara, nej, bygger den. Och så måste vi bygga en sån här wheat farm som vi hade då också, som fast större. Förresten, har ni sett Johans kanal på YouTube, Eleven Storms? Nej. Vad heter den? Eleven Storms, sa jag. Det är Redstone, så jag vet inte. Mest command block, så inte. Nu var det något som jag tänkte säga! Oh, parkour master. Nu är det som jag tänkte säga, Edan. Mm. Ah! Det var Ellen, ja. Det var läskigt. Det var Ellen, det var läskigt. Såg hon inte? Det kom upp en massa bubblor i hennes face. Kommer inte det synas på timelapsen? Nej, jag har stängt av så här partiklar. Jag såg inte Ellen först. Edan har en massa diorite här att hämta. Ja, men just nu behöver jag inte. Men nu gör vi berg, men jag tänker kör vi en Karl stört in i bergen eller ska vi köra upp den eller hur gör vi? Ingen aning. Men jag tar och gör en Karl stört kista nu bara så ni vet. Ja, nu gör det. En Karl vad? Sen får ni göra dödskistor. Alla måste ha en dödskista där man lägger sitt cheat när man ska dö. När man ska dö. Vad döds? Edan, vart ska vi svänga då? Off-P. Yes. Edan, ska vi gå upp eller vad ska vi göra?
Vi kör väl upp typ. Vi kör väl kanske hit, Emil. Så kör vi torn här eller något sånt där. Och så svänger vi in i berget där vi kör uppåt kanske. Över berget. Eller, nej, vi drar det bara igenom berget kanske. In i det här berget där vi kör, drar igenom också. Eller fortsätter där ute och så. Ja. Alltså, hörni, titta på min dödskista för jag skriver i den. Eller på den. Hungrig, vi måste göra någonting åt om matproblem. Jag tror jag har matproblem. Och jag kommer på att jag fortfarande... Resten redan, nu kan du döda mig ändå! Eller nej, vänta, nej, döda mig inte! Jag vill ta självmord från Hedas. Trapp. Kolla, ska jag kolla så att man ser att du tar självmord, då hade man... Oh, självmord. Det är riktigt bra. Och så dog du inte. Aj, jag dog din trappa på vägen upp till självmordsbombningen. För du dog inte där du skulle ta självmord. Nej, jag dog av din trappa. Jag tog tack vare att din trappa är så himla dålig byggd. Nej, den är inte dålig, den är bara konstig. Din trappa är inte. Edwin, här ska du också vara. Nej, nu tittar Ellen åt in i ett berg. Eller nej? Nej. Hennes huvud är inte som det var. Nej, aj! Ni får inte toggla downfall, det är hacks. Det är roligt så kan jag bara... Aj! Jag gjorde så... Jag menar, jag äckte tar av till hjärtan nu. Emil, om du ser så har jag gjort så här så att det sitter, vad heter den? Sån här vit sten i alla fall. Med varannan, det sitter inte på varje för det skulle se fult ut. Okej. Okay. Fast då ser de här in. Jo, det gör de. Bara man gräver upp lite här. Jag tycker vi gräver bort den här kullen, Emil. Typ en bit av den. Hela den här kullen. Nej, inte hela. Nej, ja, jag vet, men alltså en bit här då, liksom. Hör ni spelar in nu eller håller Ellen bara på med live? Ja. Med... Jag spelar in, Emil spelar in, va? Okej. Så om det har blivit lite tråkigt avsnitt förresten. Okej, vänta lite. Var det ens någon video om det här? Det har varit 8 sekunder. Nej. Nej, där har jag till. Ska jag. Så, och så kan jag köpa. Ja. Förresten, det här avsnittet har tagit väldigt lång tid att spela in för brunkålen. Jag tror det var brunkålen. För det tog väl kanske en timme innan vi började spela in efter pausen. Vi designade muret, för att stort hål, och kanske inte en timme, men tog det. Till en halv timme. Ja. Nu spelar den in alla väl. Ja. Ah, creeper! Edan suger bulle. Jag får skriva Edan suger bulle så kommer upp en creeper, mitt skithör som jag grävt här. Ja, men hjälp mig. Jag höll på att säga, jag höll på att skriva Edan suger bulle och kommer en creeper. Alltså, ja, men hjälp mig att ta ner den här biten nu. Jag har ingen spade. Ja, men jag har, du får.
Jag har 3 spadar, alla är halvt. Alltså jag tycker synd om tyget. Tyget? Ja, för det stryker hela tiden. Ja, men alltså, jag tror vi skidar upp den här delen när vi tar sönder det här, så att syns inte det, så det här blir något lite kortare. Men för er alltså, inte för oss. Men syns inte det. Jag heter Edvin och jag suger bulle. Eller, och Emil, din video vart ju helt åt skogen också, verkar som. Nu är vi tillbaks från pausen och massa failade inspelningar. Alla har gjort det där och så vi hörs senare. Hejdå, gilla videon, någonting. Kolla inte på Edvins kanal då. Jo, det gör det! Aha, han är jag kollar inte på det. Ni hörde allting vad han sa, gör samma sak med mig. Och titta faktiskt på honom. Ni hörde allting jag sa. Gå, kolla inte in.